kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig! Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Backa. Lasta. Kan ni vara lite tysta? Jag försöker ju plugga. Men måste du plugga när vi leker? Förstår inte ens varför du vill ha ett körkort. Tåg är ju mycket bättre. Bilar bara skräpar ner miljön. Ja, jag tycker ju tåg är lite töntigt bara så. Lägg av. Tåg är ju ascoolt. SJ3000 går 300 km i timmen och 240 km. Vad mumlar de? Jag tänker bara lite. Förlåt! Ja, men om du ska köra sådär kommer du definitivt inte få ett körkort. Nej, då kan du låta bilen stå och ta tåget istället. Jag vill veta mer om tåg. Ja, men då tycker jag vi åker till någon som vet hur man bygger tåg. Om vi åker tåg Stockholm-Göteborg så tar det bara 3 timmar. Aldrig förut har det gått så fort att resa. För 200 år sedan tog samma sträcka nästan 3 veckor med häst och vagn. Och lättaste sättet att färdas var fortfarande över vattnet. Men sen kom järnvägen och ångloken i mitten av 1800-talet. Och ingenting var sig likt. Nya städer växte upp kring stationerna. Och det var nu lättare att hälsa på släktingar eller flytta för att få ett jobb. Järnvägen var också bra på att frakta varor, vilket gjorde att ekonomin blev bättre. Kanske gick det lite för fort för 1800-talsmänniskan. För i början rapporterades det om att folk svimmade av hastigheten. Och då gick tågen bara i 60 km i timmen. Men riktiga vägar fick vi först i början av 1900-talet. Och när allt fler kunde köpa sig en bil fick städerna planeras om och anpassas efter bilarna. Flyget har verkligen förändrat vårt sätt att resa. Vi kan ta oss från en världsdel till en annan på bara några timmar. Hur tror du att vi kommer resa i framtiden? Så, nu är det igång. Nu är vi på Bombardier och här så gör de tåg. Och om jag har sjuk tur så kommer jag få köra ett sånt där tåg. Det är ett X2000. Hej! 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 Moa! Anna. Anton. Anna, välkomna till Bombardiers huvudkontor. Hej. Hej Jasmin. Hej Jasmin. Välkomna. Tack. Kan vi gå upp här? Ja. Okej. Okay. Här sitter vi och konstruerar tåg och designar tåg. Okej. Okay. Vad för sorts tåg? Vi gör både tunnelbanetåg. Och vi gör tåg som ska gå, regionaltåg som vi kallar det, som ska gå längre sträckor och även höghastighetståg. Vilka tåg har du designat eller jobbat med? Jag jobbar just nu med Stockholms tunnelbanetåg. Oj, den är jag. Ja, det är jag också. Mm. Vad gör du med dem då? Jag är ansvarig för interiören. Aha, så hur det ser ut inuti? Precis. Så, vad är det ni gör här inne? Här designar vi tågen. Mm. Här sitter vi och diskuterar med industridesign och konstruktörer och specialister. Och vi försöker komma fram till hur tåget ska se ut. Men varför ville du börja jobba med det här då? Det här ville jag börja jobba med för att jag har jobbat med produktutveckling i 6 år. Nu 7 år snart, nu med tåg då. Jag utbildade mig till konstruktör.
Jag är designingenjör som det heter i grunden. Och det är en utbildning som togs fram lite för att man ska vara bryggan mellan konstruktör och designer, den traditionella benämningen. Liksom. Så du kan liksom båda? Jag kan båda. Jag har ett franskt tåg här som har en väldigt rolig interiör. Aha. Som sticker ut lite. Oj, verkligen! Den är väldigt färgglad och härlig. Ser det ut så här när man åker alltså? Så här ser det ut. Det är ju mer som en disco. Ja, det är discotåg. Har Alcazar inrett det här? Eller är det... Men hur många sådana här tåg finns det? Det här är ganska ovanligt att man går loss med färgerna på det här viset. Men utan annars brukar man kanske jobba med mera sobra färger och sånt som fungerar under lång tid. Så man inte behöver byta. Man kan tänka sig att det här kanske blir utdaterat ganska. Tänkte, vad är modernt just nu? Är det här modernt eller finns det något annat som är... Det beror väldigt mycket på vilket land man bygger tåget i. Mm. I Sverige är man väldigt fokuserad på skandinavisk design givetvis och i Norden om man ser så. Och då, kanske, då är det lite mer... Stilrent. Stilrent, precis. Tror du att det är där inne, eller? Ja. Det borde vara här. Hej. Hej. Ja, hallå. Hej. Moa. Hej, Emil. Anton. Emil. Vi är lite intresserade av att veta lite mer om tåg. Ja, men då har ni kommit rätt. Ja. Kom in. Shit, vad stort det är. Ja, det är helt gigantiskt. Vad var det du jobbade med här? Jag jobbar som projektledare för våra Regina-tåg. Aha. Som är pendeltåg nere runt Göteborg och det är även SJs nya snabbtåg, okay. SJ 3000. Vad är det för projekt som du leder? Det är leveransen, hur man bygger ett tåg, från hur man ritar ett tåg. Först sitter vi ner med kunden och pratar med dem, vad de vill ha för något. Sen börjar vi rita det, designa det. Aha. Sen börjar vi bygga det. Sen provar vi ut det och ser till att allting fungerar och sen levererar vi det till kunden. Du har alltid velat jobba med tåg? Jag har alltid velat jobba med tåg. Det började med att min pappa jobbade med tåg när jag var liten. Så när jag fick följa honom till jobbet så blev jag intresserad av tåg direkt. Vad gjorde din pappa för någonting? Han höll på och byggde, provade tåg. Och såg till att de fungerade och lagade dem när de var trasiga. Så, men du ville bli projektledare istället? Ja, jag var intresserad av tekniken framförallt. Så jag började, när jag började på Bombardier så började på samma ställe som min pappa då. Mm. Att prova och laga tågen när de var trasiga. Sen flyttade jag över och blev programmerare och byggde mjukvaran till våra tåg. Vad häftigt. Har du jobbat här hela livet? Ja, det är det enda företaget jag jobbar på. Vad häftigt. I just de här lokalerna? Jag har jobbat i de här lokalerna och jag har jobbat även med våra projekt som vi har levererat till andra länder. Mm. I Kina har jag jobbat i 4-5 år med jättemånga tåg som vi har byggt där. Åh, spännande. Så du får resa med jobbet också? Absolut. Bombardier finns i hela världen. Ska vi titta oss omkring? Ja, yeah. Innan det så måste vi sätta på oss lite säkerhetsutrustning. Snygg hjälm. Tack så mycket. Hej förresten. Hej. Jasmin. Hej, Emil. Vad är då största skillnaden mellan att bygga ett sånt här tåg och ett sånt här tåg? Den största skillnaden är att man måste ha mycket mer kraft i ett sånt här tåg. För det ska vara mycket starkare och dra mycket mer vikt. Sen så behöver man inte bry sig om lika mycket om passagerarna. Man behöver inte ha lika mycket luftkonditionering och så vidare som man behöver ha i ett sånt här tåg. I ett sånt här tåg så behöver man ha informationssystem till passagerarna. Det behöver gå snabbare, det behöver vara tystare och bekvämare. Och man behöver ha en bra passagerarmiljö där passagerarna får veta allting, där de sitter bra och där de har det bekvämt. Vad är roligast att bygga då? Jag tycker det är roligast att jobba med passagerartåg. För det är någonting som folk ser när de ute och åker. Och det är någonting som alla kompisar och folk runt om i världen kan uppskatta och åka med. Finns det så här, vet du några coola kändisar som har åkt med tåg som du har jobbat på? Det finns, jag tror väldigt många av kändisarna i Sverige har åkt SJ 3000 till exempel. Har Zlatan åkt det? Just Zlatan vet jag inte. Okej, jag får fråga. Ja, du får göra det.
Tror du att vi skulle kunna få åka med i ett tåg? Bara testa lite? Ja, om vi går ut härifrån vår verkstad till provhallen istället där de färdiga tågen står så ska vi se om vi kan hitta något tåg och provköra. Det kändes som att jag fick en stöt av det där ljus. Oj, shit! Så det är inte många som har fått sitta här, hörru. Det här är inte heller. Vi och Zlatan. Ja, det är vi och Zlatan. Vi måste nog sänka. Du har en pinne så här där. Som du inte når till. Den jag måste du hålla i ett mellanläge. Åh, jag lovar att du kör försiktigt. Ja, jag ska försöka. Ta det lugnt nu. Okej, här var, vilka var broms och vilka var gas? Eller? Det här är broms. Det här är gas. Så här reglerar ju bara hastigheten. Ja. Om du släpper ner den där så då rullar det i den hastigheten du har kommit upp i. Bra hastighet, alla är nöjda. Ja, du får aldrig köra över 15 här inne. Nej. Oj, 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 oj. 14! Oh! Där var du på gränsen. Akta, det kommer tåg. Det går inte in här. Oh, gud, vad rädd jag blir! Nu kan du börja bromsa så att vi... Ja, nu blir det rätt så mycket broms. Oh! Det känns bra, bra inbromsning. Nu kör vi upp. Då lägger du fram... Den ja. Så. Och så lägger du bromsen upp. Ja, hela vägen. Du har ju hastighet både analogt och digitalt här då. Ja. Så nu får du snart. Ja, nu blir det mycket. Ja. Oj, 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 oj. Jag är uppe i 15 nu. Ja, precis. Moa, jag slog dig. Du var uppe i 14, jag är uppe i 15. Vadå slog? Man skulle ju inte komma upp i 15. 15 var gränsen, jag är inte över 16. Men på ett riktigt spår, hur fort får det gå då? Där får du köra 200. 200? Jag, Moa, har kört ett X2000. Sjukt roligt måste jag säga. Ja, tack så jättemycket för att vi fick komma hit. Tack och själva. Titta och köra och allting. Och lära oss väldigt mycket. Ja. Ja. Ni kan hänga av er hjälmarna. Okej. Okay. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Hoppas vi ses igen. Ja, absolut. Jag tror vi båda två kommer börja jobba här inom det låter år. Jättebra. Okej, bra, då sticker vi. Jaha. Nej, jag struntar i körkortet. Jag ska gå lokföra skola istället. Ja, men var det inte tåg som var töntigt? Man får väl ändra sig. Och var det inte bilar som bara var farliga för miljön? Nej, inte i framtiden. Då kommer de ha jättebra avgasrening. Så, nu vet du hur man bygger tåg. Tack. För att kunna hjälpa min planet behöver jag veta mer om transporter. Hur fraktar ni saker över jorden? Lös uppgiften.